Hej, jag heter Carl Heath och jag representerar projektet Skola Hemma som ju är en av tre finalister i årets Guldlänken. Det känns jätteroligt att få bli utsedd för ett projekt som har pågått intensivt under kort tid, och det känns hedrande att få vara en av tre finalister tillsammans med två andra så väldigt fina projekt. Hej, det är Greg här från Arbetsförmedlingens JobTech Development. Vi tycker det är fantastiskt att vi är nominerade till en av de tre finalisterna till årets Guldlänken. Vi tycker det är så roligt att ni uppmärksammar just statens roll i att främja öppna data, öppen källkod och vikten av att individen ska ha bättre kontroll och ägarskap över sin egen data. E-hälsomyndighetens uppdrag är att arbeta med digitalisering och att underlätta informationsutbyte mellan aktörer inom vård, omsorg och hälsa. Och ett av de mest konkreta exempel på det arbetet är en tjänst som vi erbjuder, det vill säga e-recept. Vi är otroligt glada och stolta över att det här arbetet har uppmärksammats och att vi är en av tre finalister i Guldlänken.